Hej på er, välkomna tillbaka till dagens video och månadens haul. Den är lite sen, för er som inte vet det så har jag dragit ut en tand. Jag har haft hemskt tandvärk innan det, mycket jobbigt. Och jag mår fortfarande lite sådär, men jag skulle ändå sminka mig för att jag ska jobba halvdag på mitt jobb idag. Och därför så tänkte jag att jag skulle passa på att spela in den här lilla haulen så att ni får den i någon där rimlig tid. Jag har samlat allting som jag har köpt den här månaden eller fått hemskickat eller liknande i en stor korg här. Jag har också lite framför mig, så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. En av de grejerna som jag har köpt den här månaden, som jag har på mitt ansikte idag faktiskt, och därför inte kommer prata så mycket om, det är ett fullt ansikte med nya produkter ifrån Shein. Och det är allting förutom foundationen som jag kommer att prata om senare. Så det är allting, det är concealer, liquid eyeliner, det är ett contour stick, det är ett läppstift, ett löspuder. Det är tre stycken olika paletter, jättekul. Så den videon kommer antagligen direkt efter den här om jag gissar, men jag är inte helt säker. Så de ställer vi åt sidan, så de behöver inte prata så jättemycket om, för det kommer en video. Sedan beställde jag den här kollektionen ifrån Morphe, och den här har jag bara öppnat kartongen och kikat lite på. Jag har inte än testat de här. Det här är alltså då Morphe 10G Glisten Up. Det är deras palett då för Pride. All vinst gick bland annat till en, nu är jag lite osäker på exakt vad, det kanske står på den här, nej, exakt vad organisationen heter, men Morphe ger i alla fall all vinst till den organisationen. Den ser ut så här. Tyvärr så tog den här extremt lång tid att komma, så jag tror inte längre att jag kommer göra en video med den här. Det är i alla fall en svinfin palett. Det här glittret som heter Respect är jag ju löjligt taggad på, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra med den här, för att det tog så sjukt lång tid att komma, att när det, jag beställde på lanseringsdagen och det kom samma dag, eller bara häromdagen, och då finns inte ens kollektionen kvar att köpa. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men vad ska jag göra, en liten Instagram tutorial, eller om jag kommer spara den, eller om jag kommer ge bort den eller så. Men det här är i alla fall paletten i den kollektionen. Sedan tog jag också deras Pride setting spray, för jag köpte kollektionen liksom. Och då är det deras, bara deras continuous setting mist i Pride limited edition liksom. Och jag gillar ju setting sprayen jättemycket. Jag hade inte jättemycket kvar i min, tror jag. Det är en aerosol flaska så det är lite svårt att avgöra hur mycket som är kvar, men den tänkte jag bli bra. Och sedan köpte jag också deras lipgloss. Och jag har inte testat några lipgloss ifrån Morphe, så jag tänkte att det var nice. Och den är som en transparent med väldigt mycket pearl i sig. Den heter Speak Out, jättefin. Den här kommer jag oavsett att spara, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra med paletten och så. Vi får se. Vad tycker ni? Vill ni fortfarande ha en video? Vill ni ha en Instagram tutorial? Vill ni se den i en testa nytt sminkvideo? Alltså vad vill ni se den i för format? När jag beställde från Morphe så bestämde jag mig också för att beställa Luminous Setting Spray. Det här är alltså deras nya lystergivande setting spray som tydligen ska vara sjukt bra. Så den hade ingenting med kollektionen nu, utan den är supertaggad på. Och den har en mer traditionell mist grej. Inte testat, sig jättemycket fram emot. Kommer slänga in den i en testa nytt smink snart. Sedan så, vid det här laget så har ni sett en video, flera stycken, nu slängde jag min dosa på golvet, flera stycken Instagram tutorials på det här. Det här är Gloss Gods senaste palett, Touch Me, och den är i collab med Instagrammen och bloggaren Spindelsven, Ida Kylleman. Hon har gjort den här och den är helt fantastiskt, fantastiskt fin. Den är matt och härlig och fin. Och den här har jag gjort en 3 lux one palette video med här på kanalen, och finns mera på min Instagram. Och sedan så har jag köpt en extra för mina, den här har jag fått gratis och den här har jag köpt för mina egna pengar. Och den håller jag just nu på att tävla ut i min smink- och skönhetsgrupp som heter Smink och skönhet på Facebook helt enkelt. Så den kommer någon vinna. Och jag har massa nya såna här vattenaktiverade färger ifrån Suva Beauty. Jag har Gold Digger som är en guldig. Jag har Acid Trip som är en UV orange. Jag har Taffy som är typ en väldigt ljusgrön typ, den är inte riktigt gul. Sedan är det Blue Steel som är den blå, Rose Gold, Luster Lilac och Bad Mash. Och jag har ju flera sådana tidigare, jag har 6 eller 7 sedan tidigare. De här har jag fått hemskickade ifrån Gloss Gods, så de här säljs bara på Gloss Gods i Sverige. Jättebra. Och sen fick jag också med Sea Nymph som är en vad ska man säga, en mörkare turkos. Jag ska bara ta ut den så ni får se. En mörkare turkos, men jag har redan den här. Så därför så bestämde jag mig för att köra en tävling med den här och den här. Så de kommer ni få chansen att vinna ända till på söndag på
på min, eller på min Facebookgrupp. Så kika där. Men jättekul. Från Gloss Gods också. Så fick jag hem igår den här. Det här är deras nya Glow and Get It 4-Pan Highlight Palette. Och den här tror jag att jag ska göra en video på när jag testar och gör en full swatch och jämförelser och så. För den här är så jävla fin. Och ni vet att jag älskar Gloss Gods, så jag tycker det är jättekul att stötta Marielle som äger Gloss Gods. Hon är en fantastisk kvinna. Och jättekul att stötta ett kvinnoägt och svenskt märke, tycker jag. Som är väldigt härligt och bra. Ja, det tycker jag är så kul. Och den här är jättefin, så jag ser jättemycket fram emot att testa den här. Så det ska jag göra imorgon kanske. Nu ska vi se då, just det, här innan. Jag har en stor bibba här med grejer ifrån märket XX Revolution. Och jag har beställt grejer till ett fullt ansikte. Och jag tänkte att jag skulle göra en videos och wear test på den. Och jag tror kanske att jag spelar in den imorgon eller någon gång senare i veckan. Så ni borde kanske få den nästa vecka. Jag beställde i alla fall, ni kommer få se alla de här produkterna mer så jag visar dem lite snabbt. H2 Glow Bomb, det är en primer. Sedan valde jag, de hade flera foundation, men jag tog deras Glow Skin Foundation. Och den valde jag i 3.5. Jag tog en concealer. Deras Glow Fix. Lite lik den här från Morphe, tror jag. Sedan ett lipgloss, det här är i färgen Crave. Bronzer, rouge, highlighter, setting powder och deras stora färgglada extravaganza palett. Som är en regnbågspalett, så de kommer jag att göra en video med. Det vet jag redan att ni, det är jättemånga av er som har bett om det. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Ni får gärna lämna en kommentar om det är någonting som ni är extra taggade på. Nu slänger jag lite saker på golvet. Extra taggade på eller som ni vill ha video eller sådär. Kom bara med förslag hur, vilket format ni vill se saker så att jag vet vad ni är mest taggade på. Så skyndar jag med dem. Men den i alla fall då. Nu ska vi se om jag kan ställa upp den här stora. Nu ska vi se den här stora lådan då som jag har fyllt. Framför mig kanske jag kan ställa en våning ner. Vi får se här hur jag ser ut det här. Det är en spännande erfarenhet varje gång faktiskt. Hur, nu ska vi se här. Hur jag kommer klara det här utan att fucka upp det. Jag ställer den här på mina knän. Först och främst så fick jag ett PR-paket härom veckan, nej häromdagen. Med bland annat de här feta glajorna. Vi tar på dem för den här delen utav segmenten. Och de kom också i en så här härlig liten väska. Det här är alltså en necessär. Och det är Your Lashes, alltså fransmärket, deras sommarkollektion. Och jag har redan öppnat dem här och visat dem här på er på Instagram. De kommer också med en liten sleeve, men jag förberedde lite. Och då kan vi se här då, då är det alltså juni, vad står det då? Det är i alla fall juni, juli och augusti. Så heter de då. Så här är ett par, jättefina. De här gillar jag mest tror jag, de blåa. Love it. Eller de här glasögonen gillar jag mest tror jag. Och de här är så jävla fina. Jag har inte testat de här än, men jag har ju testat massor ifrån Your Lashes. Så just nu så använder jag ju typ bara Your Lashes och Duff Lashes. Tycker det är skit fina. Så den här kollektionen tyckte jag var så himla gullig. Och jättefin väska och PR-grej. Ni var så många som bara, vart har ni köpt glasögonen? Men jag har fått dem i det här PR-paketet. Så de tänker jag att jag ställer bort lite. Jag fick också ett PR-utskick som jag vet att rätt så många av er på Instagram har sett. För att det är rätt många som har fått den här. Det här är en magväska ifrån märket Pixi. Man fick, nu ska vi se här. De här redan har använt. Jag hade dem i min handväska om dagen. Oh, i det här lilla PR-paketet då, det var ju för midsommar då, så fick man Pixis Makeup Melting Cleansing Cloth. Jättebra, jag använder dem när jag ska ta bort liquid lipstick på jobbet häromdagen. För att jag vet att jag kan använda det halva dagen tills jag äter lunch. Och sen måste jag ta bort det, orkar aldrig återapplicera det lika fint på jobbet liksom. Man fick några såna här små tatueringar. Sedan fick vi en sån här glitterkod. Jag har ju redan den här, jag har alla de här, jag älskar de här. Det är mina absoluta favoritglitter. Du vet ni, speciellt i pressad form. Jag har använt dem så mycket, så många gånger. Om man söker på glittery icon på mina sociala medier så får ni upp så många träffar. Så den här kommer jag någon gång att ge bort. Jag har inget planerat för det nu, men jag kommer i alla fall. Och den här väskan är så jävla söt, den kommer jag definitivt att behålla givetvis. Sedan fick man ett lipgloss. Det här är ett lipgloss i färgen Peony Bloom. Som jag inte har testat än, men jättefint. Och en liten H2O skin drink, det är en pure hydration gel som jag definitivt också kommer att behålla, super fin. Så det fick jag ifrån Pixi, tusen tack, jättekul att få en liten midsommarpresent.
Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag la i kartongerna här för att jag visste att de ligger i mitt badrumsskåp. Men jag la i kartongerna så att jag inte skulle glömma att prata om det. Jag håller på att testa två nya solskydd från La Roche-Posay. Och den här har jag använt mest. Det är deras Fluid Invisible. Tycker jättemycket om. Och den här har jag testat lite mer när jag inte har så mycket smink på mig. För att jag verkligen tyckte om den här under smink. Jag har den på mig idag bland annat. Och det här är deras Anthelios Hydrating Cream. SPF 50 i båda. Tycker jättemycket om. Jag hade den ena här men jag råkade slänga iväg den på marken. Men jag älskar i alla fall de här hittills. Så jag vet att ni är jättemånga som har rekommenderat de här till mig. Så det var därför jag ville testa dem. Ni hör ju. Så de är jättekul verkligen. Nu ska vi se här. Jag gjorde en video här på min kanal som vi inte heller behöver prata så mycket om då. Men med pastell, den nya pastellpaletten ifrån Beauty Bay. Och jag beställde även borstarna. Borstarna ligger här framför mig i den här. Men jag la den här lilla, vad ska man säga, lilla bagen som den kom i. Åh, det låg en pensel kvar här i. Som jag hade glömt att stoppa i. Där. Men där är liksom lilla väskan då som penslarna var i. Och den finns det en hel video på där jag testar en full pastellmakeup. Jag har också flera stycken små Instagram tutorials när jag använder den här. Jag köpte också en sån här palett och tävlade ut till en av er. Och hon blev fantastiskt glad över att fått tagit emot den. Så det kändes jätteroligt. Gud, jag kan bygga ett torn med alla mina väskor ifrån den här hallen. Så det var jättekul. Jag har lite nya penslar. Eller, alltså det här var så kul. Jag fick ett PR-utskick ifrån Dafflashes. Och jag fick choklad med mitt ansikte på. Jag tror alla att jag har fått något custom, alltså pressutskick som är liksom framtaget bara för mig. Och jag har fått choklad. Och då fick jag också tre par fransar. Och då fick jag mitt favoritpar, Red Carpet, de här är nya då. Som ni vet att jag älskar, jag brukar använda dem jättemycket. Och sen fick jag två sorter som jag aldrig har testat innan. Och det är, nu ska vi se. Det här är Date Night. Och det här är Monroe. Och Monroe verkar vara en bästsäljare. Jag ser jättemånga som använder Monroe. Så det känns jättekul att få testa med det. Jättebra med Red Carpet påfyllning. För att jag älskar dem så mycket. Alltså jag använder dem dödligt ofta. Vad ska vi ta nu? Nu tog inte jag med den ifrån badrummet för att jag testade den igår, det finns på min Instagram story. Men de här har legat i en påse sedan. Jag kan inte förstå att jag glömt att prata om dem. Jag kom på det nu när jag har börjat jobba på Body Shop igen. Att jag har redan köpt dem här. Och så dum. För jag köpte dem in i stan för alltså typ när de släpptes. Det här är alltså Body Shops Glowing Wash of Tan. Och sedan har jag också Gradual Tan lotion. Och den har jag testat i natt. Så om ni undrar varför jag är lite brunare än vad jag brukar vara, så är det för att jag har busat ansiktet med den. Tyckte jättemycket om den, ser fram emot att använda den mer. Så Gradual Tan Lotion, den tyckte jag jättebra om. Men det här är alltså Coconut Bronze Glowing Wash of Tan. Så det här är typ mer som en sminkprodukt liksom. En gelig bronzer. Som jag tycker jättemycket om, jag har använt den två dagar i rad nu. När jag bara vill ha lite bronzer i ansiktet men inget annat smink. Så jättekul där från Body Shop. Jag har också lim ifrån Dafflashes och deras nya mascara. Det här är deras Supreme Lash. De har vi pratat om tidigare här på kanalen. De fick jag också i det PR-utskicket som jag pratade om. Undrar om man ska äta det här chokladen eller om man ska spara det för alltid. I'm saying spara forever. Vad har vi mer då? Nu ska vi se. Skintology har släppt dag- och nattkräm. Jättekul. Skintology Stockholm är ett svenskt hudvårdsmärke med några av de bästa produkterna jag har testat. Deras fuktserum är superfavorit hos mig. Jag fick göra mitt eget serum när vi var på Daisy Beauty i början av året. Jättekul. Och deras sheet masks vet ni att jag älskar. De är så jävla bra. Och de här är sjukt bra. Jag har bara testat dem två eller tre dagar än så länge, men alltså jag tycker jättemycket om dem. De ska nu efter att jag har hållat dem så ska jag ställa dem rakt in i badrummet så att jag använder dem mer. Jag har använt den här de flesta dagarna. Det här är Milk's Vegan Milk Moisturizer som jag pratade om i min förra månadshaul. Men de här alltså löjligt taggad. Sedan har jag lite nyheter, ett märke som heter Dollface. De har lanserat ordentligt i Sverige och jag fick hem tre produkter. Det är ett läppglans, det är en hydrating eller illuminating primer och det är en ögonskuggspalett. Ni ska få se hur den ser ut. Jag har visat den på storyn redan. Så här ser den ut på utsidan.
också här på insidan. Superfin, det var jättemånga som var taggade på att jag skulle göra någonting med den. Så det kommer jag att göra, men jag vet inte riktigt hur ni vill ha det. Vill ni ha, ska jag beställa hem fler dollface-grejer för egen maskin? För de här har jag ju fått hemskickade. Så att vi gör ett full face. Vill ni ha dem i ett testa nytt smink? Hur vill ni se det liksom? Berätta gärna. Jag fick ett väldigt stort pressutskick ifrån märket Hairlust. Jag fick deras conditioner, deras shampoo, deras hårmask. Nu ska vi se vart jag ska ställa allting. Hårmask. Och sedan fick jag en detangling brush som du kan använda i duschen. Den här har jag använt en massa, jag bara stoppade tillbaka den i kartongen för att vi skulle få se hur den ser ut. Den är en väldigt liten sån här. Men den är perfekt att ha om man vill bara borsta ut håret eller om man vill massera skalpen i duschen. Och sedan fick jag också 3 månaders såna här hårvitaminer, tabletter liksom för 3 månader. Och jag är strax slut på min första, jag har några dagar kvar på min första burk. Men än så länge vet jag inte om jag har märkt någon skillnad, men jag återkommer och ser om jag kan märka någon större skillnad med Hairlust då. Det är deras Hairlust Hair Growth Formula. Om vi pratar om schampo, balsam och hårmasken en bit, för jag har använt dem en hel del. Ni vet att Shea, schampo, balsam från Body Shop är mina absoluta favoriter. Det är alltid min utgångspunkt. Jag har aldrig varit så nöjd med ett schampo, balsam som Shean. Men jag är jättenöjd med de här. De luktar gott. Jag önskar att det var pump på båda. Jag vet inte varför det inte är så. Men de luktar gott. De är väldigt snälla mot mitt hår. De är veganska, ser jag. Och de är också ekologiska, vilket jag tycker är väldigt spännande. Hårmasken har jag använt mest och tycker jättebra om. Schampot och balsamet tycker jag också bra om. Vi får se efter lite mer tid som sagt och med hårvitaminerna. Men det var ett jättefint PU-skick och jättekul. Jag fick också en sån här med Hairlust logga på, en sån hårturban. Men den ligger kvar inne i duschen. Nu ska vi se, när min kompis Amanda var här nyligen så var vi på H&M och då fick jag den här utav henne. Det här är deras Glow It All Body Illuminizer. Och jag har inte testat den än. Den kommer i en pump så här. Men det enda att jag inte har testat den är för att det inte varit någon sol. Och jag har legat hemma med tandvärk då. Sen Amanda var här. Så jag har inte kunnat testa den. Men jag ser fram emot att testa den. Det är alltså typ en, ett skimmer till kroppen helt enkelt. Och det här är i färgen Sunlit Gold. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den. I'm excited. Den här beställde jag också nu den här månaden. Det här är från, det var Linda Marie som rekommenderade den här. Det här är The Skin Agent Anti-Skav Deo typ. Och jag har inte använt den än. Men det här är alltså en deo som man kan applicera till exempel på lår för att slippa få lårskav. Alla har sett den här är sjukt bra, så jag ser fram emot att testa den. Vill ni att jag gör en video på hur den är under en hel dag så gör jag jättegärna det. För det här är en sån här som jag brinner för. Fan vad jobbigt det är att få brännsår och skavsår och allting mellan låren och sånt när man bara vill vara byxelös på sommaren. Jag har köpt ett par snoddar, eller egentligen snoddar och en sån här med såna små plastsnoddar, men de ligger på mitt köksbord tillsammans med resten av grejerna som jag köpte från Normal. Och jag har inte med mig dem i flit i den här haulen, och det är för att jag ska göra en video där jag testar all hudvård, eller inte all, men ett fullt ansikte med hudvård ifrån Normal i en månad. Så det kommer en speciell haul på den. Men jag köpte i alla fall de små tofsarna. Vad har vi mer? Vi ska se, Makeup Store har släppt massa nyheter. Och ni vet att jag älskar Makeup Store trots att jag har slutat jobba där. Och jag har köpt en del grejer, fått lite hemskickat. Och de har släppt massa nyheter nu, duo blushes och sånt som jag måste åka och titta på. Men jag har fått en Sea Salt Bubble Mask, inte testat den. De här nya lip potsen är helt fantastiska, det är lättglans i pots. Och den här Chic har ni sett mig använda flera gånger, så jävla fina gloss. Och de kostar bara 95 spänn, helt fantastiska. Kan verkligen rekommendera. Sedan har de släppt nya läppglans, jag har 3 färger. Jag har inte använt den rosa än. Och det här är också helt fantastiskt. Ni vet att jag, min favoritformula på läppglans har varit deras Spectacular Lip Gloss. Som i framförallt i Enchanted. Och den har jag använt löjligt mycket, ni har sett mig använda den löjligt mycket på storyn framförallt. Och det här är nya och de påminner väldigt mycket om det. Det är deras Nordic Light Glaze. Det här är Frost och Ice. Och sedan har jag Chill som jag då inte har testat än.
Sedan har de också tagit tillbaka sin berömda lip plumper. Den är svinbra tidigare. Jag har inte testat den här nya då i den nya förpackningen, men det är för att just nu så har jag en våg med eksem och då får jag inte använda några lip plumper. Men jag kommer att använda den här snart och jag är supertaggad. Den har ju verkligen varit efterfrågad. Så bara de kommer tillbaka med sin bryngelé nu också, så är de hemma, hörni. Det kommer nog mer makeup då. Jag har två läppstift här. Det ena är Pink Cream. Det här är deras nya förpackning. Och jag har den här redan, men jag hittar den inte, så jag köpte ny, men jag har inte öppnat den än. För att jag ska bara kolla igenom alla mina läppstift först. För att jag beställde den här när de var på erbjudande på hemsidan. Och Pink Cream är min favorit läppstiftsfärg ifrån makeup store, och om jag har den så kommer jag ge bort den här till någon av er sen. Men jag köpte också, som äntligen har kommit tillbaka i sortiment, det här är Mauve Berry, som är löjligt, löjligt fin. Vad är här? Jo, och sen har jag deras nya Dream Lash också, deras nya mascara. Den har jag inte testat än, jag ska testa den. Jag ska börja med den nu med nästa mascara. Det här är alltså deras nya mascara, som kostar bara, den var väldigt billig, 145 tror jag. Så den ska jag testa här näst, men jag har en vecka kvar på min andra mascara eller så. Sen ska jag byta. Vad har jag mer här nu då? Jag fick ett utskick ifrån Skin City, bland annat med en sån här gö härlig fläkt. Och jag fick också en, det här är en necessär. Det var typ ett sommarspecial. Det här är typ en necessär som håller produkter kalla, som finns att köpa på Skin Citys hemsida också, typ för att hålla solskydd och sånt, så att inte det kokar i solen, för det är ju inte jättebra. Perfekt, jag som gillar att ha en face mist med mig lite så de få gångerna vi är i solen. Så den fick jag också med. Och så fick jag givetvis lite produkter då, bland annat deras, och jag har inte testat någonting tror jag, utav de här nya grejerna från Skin City än. Jag har inte hunnit, och som sagt varit lite sjuk och dålig och så. Det här är vitamin C Supple Body Oil. Jag fick också deras Green Apple Antioxidant Mist. Jag fick också deras senaste släpp, Intensive Treatment Pads. Det här är alltså en BHA exfolierande pad som man sveper över huden då för att exfoliera. Svintaggad, vad ska jag ställa allt nu? Nu är det fan fullt med plats här. Nu ska jag se, jag bygger ton. Sedan fick jag, den här har jag ju redan, så den här kommer jag skicka till någon av er så småningom. Eller tävla ut, det här är Hyaluronic Light Diffusing Highlighter. Svinbra, älskade den. Det finns ju i min sista Testa Make The Make video. Sedan den här har jag ju varit svintaggad på, det här är deras Lip Oil från Make The Make. Den ser jag fram emot att testa, så det kommer det bli snart. Men highlightern får jag gå då. Det var allt som jag fick ifrån Skin City där tror jag, nej! Den här fick jag också, deras face roller. Och det här är ju helt enkelt då en produkt som man, nu har jag smink på mig men jag kan visa här. Man liksom rollar huden för att stimulera huden och sådär. Jag har inte så insatt än på den, men jag ska läsa på med den och testa den. Super super taggad, men det är alltså en roller till ansiktet. Den fick jag också i paketet. Kicks har jag haft lite rea, så jag passade på att köpa två stycken av deras svampar till min lilla kollektion. För att det är ju en av mina absoluta favoriter, de här är på väg ut. Och de, ja, när jag köpte det så var jag egentligen där för att köpa Foreos Calera Night masker. Det är ju en av mina favoritmasker till min Foreo, och de var nedsatta till 90 spänn. Jag önskar att jag hade köpt fler så här i efterhand, men it is what it is, så det köpte jag också. Utan min kompis Amanda så fick jag Anastasias Fluid Liner, så nu ska jag, den ska jag definitivt testa snart. Den nya liquid linen från Anastasia, jag älskar Anastasia och jättekul, så den fick jag utifrån min vän Amanda, så det ska bli jättekul att testa. Vad har jag mer? Jag gjorde en liten beställning ifrån Look Fantastic, och då beställde jag bland annat två stycken mini paletter från Natasha Denona. Det här är Mini Gold och Mini Glam, superfina. Och sedan köpte jag också en blush och glow highlighter och rouge duo. Superkul, de har jag köpt för mina egna pengar helt. Från Look Fantastic också, så har jag bland annat deras, den här fick jag hemskickad för ett tag sedan. Det är deras thickening shampoo. Jag vet inte om det är någonting som jag kommer att använda själv, för det känns inte riktigt som min grej. Jag fick också en mascara från dem. Det här är deras Skinny Brush Mascara. En ren clean primer. Eller ren kanske man säger, inte heller testat, men det känns som en flytande silikonprimer. Det ser mycket lovande ut, jag har sett att det är flera som har använt den och tycker bra om den, så vi får se.
Sedan är det också Murad's Essential Sea Cleanser. Look Fantastic har ett sjukt stort utbud och det här är en av de bästa cleanserna som jag har testat på många år. Den är svinhärlig, strippar inte huden trots att den löddrar lite och den känns jättebra på huden, så jag är jättetaggad på den här. Det är verkligen en superfin, lystgivande liten produkt. Ni har säkert sett min Kaja-video. Jag testade ju Kajas nysläpp. Det här är alltså solpudret som jag testade och det här är alltså highlighten som jag testade. Jättefina produkter, jag har en hel video om dem om ni vill höra mera. Sedan så har Bare Minerals, jag vet inte varför jag har lagt tillbaka en i kartongen. Jag har ju använt alla tre, det är så typiskt mig. Det här är, Bare Minerals har släppt tre stycken, men Bare Minerals har släppt nya läppstift och det här är deras Mineralist lipstick och de här är helt fantastiskt fina. Jag gjorde en liten Instagram tutorial typ för att ni skulle få se de färgerna, men jag har Grace, Courage och Intuition. Så två röda och en nude, jättefina läppstift. Som sagt, jag pratar mer om dem på min Instagram. Det finns bara som en liten, vad ska man säga, en liten tutorial eller vad man ska säga, med lite text på min Instagram om ni vill höra mer om dem. Sedan så köpte jag, när jag beställde från Look Fantastic då, nej, när jag beställde från Beauty Bee, pastellpaletterna, så beställde jag mig också det här. Det här är ett lipgloss, det här är deras Shimmer Bomb ifrån Revolution. Och jag tänkte jag skulle testa om det här är en dupe för Fenty Beauty, det kan se ut så. Och sedan köpte jag deras senaste concealer, det här är deras Conceal of Define Infinity. Infinity? Ja, Infinity. Och den köpte jag i C1, precis som jag brukar ha. Och när jag beställde från Look Fantastic så fick jag den här gratis. Det här är deras Bumble and Bumble, deras dry shampoo. Och det tror jag var allt. Om jag har glömt någonting så kommer jag bara putta över det till nästa månad. Jag har garanterat glömt någonting, det kan jag lova. Men då puttar jag bara över det till nästa månads haul. Jag hoppas att ni tyckte att det här var kul att titta på. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!